Ja, här har vi Martin. Kan montera en litet skvättskydd över nedgången till ankarspelet. Det är en liten gummimatta som jag har klippt ur här. Han vägrar som vanligt att krypa. Ska ju prompt stå. Och då får han faktiskt skylla sig själv. Ska vi se hur det går för här. Det är lite busigt där ute. Till attack! Ja, han var ju lätt att veta att han lever i alla fall.